ta en Q&A-video. Jag har lovat den för över ett år sedan, nästan 2 år sedan nu. Och det var egentligen, tanken var att det skulle vara till 1000 prenumeranter-videon. Och nu är vi uppe i över 2000, så att jag känner att det är dags för Q&A. Så, here we go. Q&A. Ja, lite försenad, men vad fan. Tyvärr är det så att vissa av frågorna är borta på Ask, tyvärr. Jag vet inte fan varför, men vi får helt enkelt ta frågorna från YouTube och vissa från Ask, så att here we go. Maria kommer att fråga mig frågorna, så att, ja. Varför börjar du med YouTube? För att det är roligt. Okej. Okay. Anledningen varför jag började med YouTube, jag började egentligen med YouTube typ 2006. Eller typ, det var 2006. Och det, ja, det är 10 år sedan. Jag tyckte om att skapa liksom filma, och jag var väldigt intresserad av film och sådär. Typ att redigera och, inte redigera, jo. Redigera filmen, just att filma film och komma på egna idéer och sådär. Så att vi filmar ju massa roligt, jag och min barndomskompis. Och sen var det väl, var ska man lägga upp det liksom? Och då fanns YouTube, det var gratis, det var grymt, det var kul. Och det var typ mitt i starten av allting, så att I'm kind of original, you know what I'm saying? Det var anledningen, helt enkelt, för att jag tyckte om att skapa videos här helt enkelt. Så att det var en plattform för mig. Och just att man kan skapa vad man vill ungefär och liksom göra sin egen stil. Och here I am today. Så bara tillägga att denna kanalen är inte från 2006, den är från 2010. Den från 2006 blev raderad tack vare TV3. Fuck you TV3, fuck that shit. Har du några speciella mål med YouTube-andet? Typ ett visst antal prenumeranter? Visst antal prenumeranter. Det är en väldigt bra fråga. Jag hoppas att det inte blåser för mycket. Helvete. Om jag har något mål med YouTube, mitt mål är väl, eller jag har väl haft något mål egentligen med själva YouTube. Filma lite högre, Maria. Tack så mycket. Jag har inte haft något direkt mål med YouTube, utan det var en sån grej som bara fanns. Och det var ju, på den tiden tjänade du inte pengar på det som du gör nu. Så mitt mål har väl skiftat från att bara vara en rolig grej och sådär, till att faktiskt ha bestämt mig för att kanske testa det här och se. Jävla plan! Vad är planen? Där! Just nu är väl min plan i alla fall att jag vill försöka kunna leva på det här och liksom få in pengar hit och dit. Dock så vet jag inte om jag kommer att kunna göra det på den här kanalen, kanske och skapa ny och sånt. Vi har pratat om det innan. Om ni inte fattar det, så gå tillbaka till videon där jag spelar COD och så är det hjälp i titeln. Mitt mål med YouTube just nu är helt enkelt bara förhoppningsvis kunna få in lite pengar som man typ kan leva på det hyfsat. Och om jag har några speciella mål, hur många prenumeranter jag vill ha, inte direkt. Vad skulle du göra om du fick 1 miljon kronor? Det är ju riktigt rolig fråga som jag skulle ta och köpa lite porslin till slut. Figurer och statyer och Pokémon. Alltså sådana roliga grejer. Det är nog vad det hade gjort. Kanske rest och sånt. Men det är en bra fråga. 1 miljon kronor. Tänk om man hade så tur. Still checking in the place, still go. Moving in the way, no place, no snow. Vad är ditt favoritspel? Ja du, det är svårt. Alltså mitt favoritspel är fett svårt att svara på. För att det finns så jävla många. Men det är lättare om man typ väljer en genre. Alltså så typ favoritspel, PlayStation 1, 2, 3, whatever. Favoritspel. Jag får säga Crash Bandicoot på den. För det är liksom... Du gifta dig? Det blir en väldigt, väldigt långt svar på det här. Nej. Fuck! Jo, det kommer du visst det. Du väntar bara, men nej. Alltså jag på riktigt, jag kommer inte att gifta mig. Jag ser inte riktigt varför. Jag förstår ju varför, men alltså nej, det känns bara som att det är bara problem och det är bara jobbigt och liksom man kommer vilja sig och så. Nej. Mamma! Men käften. Du skiter i det. Det är en humla, det är därför rädd. Var är din pappa? Han ligger här. Var är min pappa? Varför måste du ta den? Det är en bra fråga. Jag vet ju var han är i Flädje, men ja, han är inte delaktig i mitt liv. Tyvärr, ja. Vi har ingen kontakt. Han har inte hört av sig på fett länge. Jag har inte hört av mig heller för det liksom, bollen ligger hos honom. Och jag var, ja, det är en fucked up situation helt enkelt. Och fucked up relation, whatever. Men ja, jag och min så kallade pappa har tyvärr ingen kontakt. Så, ja, det är det. Men nu är det kul igen, nu kör vi. Nej men oj. Alltså, jag klappar mitt stil. Tjena Primus, först ett jävligt stort grattis till 1000 subs. Tack. Jag undrar hur, om du tänker spela Five Nights at Freddy's-spelen. Freddy's.
Jag vet inte, jag tror inte det, för att jag spelar inte PC så mycket, så att jag tror tyvärr inte att det kommer att bli det alltså. Next question. Vilket är ditt bästa spel på PS4? Vilket är mitt bästa spel på PS4? Det är sjukt, eller jag ska inte säga att det är sjukt många, men det är, innan så var det Infamous Second Son. Jag älskar det, jag älskar det spelet. Det är helt fantastiskt, verkligen. Så innan var det, men jag måste säga att Ratchet & Clank på PS4 är det bästa spelet på PS4. Det är helt fantastiskt, verkligen. Gameplay, grafik, storyn är ju, den är rolig liksom, men alltså, allting var, jag ska säga Ratchet & Clank på PS4. Det är nog mitt favoritspel på PS4. Så, men Infamous Second Son är också skitbra, sen Batman Arkham Knight, men det finns ju överallt, men jag antar att de menar exklusiva titlar. Så att, Medan vi är i trädet så tar vi en till. För det här är så jävla bra. Vem fan klättrar i trädet? Hur gammal är du? Jag är 53 år, men jag har tagit så jävla många prestigeoperationer så att man ser det knappt. Nice. Jag är 23, född 93, så att det var lite roligt. 23, 93. Så att, ja, 23 år är jag, så du vet ni det. Född 93. Gammal gubbe. Hur mycket kostar din setup? Det var jävla många frågor från dig, du. Hur mycket kostar min setup? Den är ju, det beror på vad du menar med setup, alltså, för det är ju fett mycket. Det är liksom GoPro-kamera, Hero 4, det är vanlig kamera. Nej, men kamera, det är två kameror. Det är Elgato, det är PS4, PS3, alltså, du menar, det är dator, datorer. Det är fett mycket, men om vi ska säga, om vi lägger ihop allting så är det ju nästan 100 000, alltså, på riktigt. Det är ju, det är sjukt mycket helt enkelt, men man ser ju inte det som setup eller jobb, utan det är ju vanliga grejer, fast man, ja, och sen har de musikprogram och redigeringsprogram, fast det är iMovie, så det är gratis, men ja, det är mycket helt enkelt. Sitter jag i trädet, nu kommer jag inte ner, och jag går. Shit, alltså my god, det här trädet var ju fucking awesome annars, alltså på riktigt, det är ju sjukt snyggt, ett snyggt träd. Friheten igen. Så nu ska vi cykla vidare, du Maria. Ja. Kul. Jag vet inte, jag tycker vi ska. Är vi klara med Q&A? Ja. Jag vill verkligen tacka er så hemskt mycket för över 2000 prenumeranter. Det är riktigt cool faktiskt att vi har vuxit så mycket, och det är fantastiskt. Jag har varit väldigt inaktiv nu de senaste veckorna och sådär, men det har varit mycket problem, många tankar liksom med just hela YouTube. För som sagt, det har blivit något annat. Jag vill ju faktiskt kunna försöka helt enkelt för att kunna leva på det här. Så att därför har det blivit lite mer seger med videos på den här kanalen, för att jag har problem med att få in cash på den här kanalen. Och ja, så att vi, ja fuck it, det är ett annat samtal. Jag vill tacka så jättemycket för 2000 prenumeranter. Och ja, fan gör du. Ni är bäst och jag är bäst. Aj! Men ha det riktigt bra. Jag vet inte, hej då. Tillbaka till staden där jag är. Verkligen, tack så mycket för 2000. Och tack för alla kommentarer, tack för att ni har funnits där och finns där. Och vad som än händer, så hoppas jag att ni kommer med mig helt enkelt. Ja, kul. Give us some more.
Yes, vem är du? Primus P5 alltså. Du kan... Jag skit på ryggen. Bra. Nu springer vi innan bunden kommer. Alltså kör han ut på åkern, vänta lite. Nej, jag sitter. Det ska vara olika fucking views. Ja, men jag håller. Jag sitter här. Fan, vad inte gammal kläder. Oh my god! Shit! Fucking skit!